I den här videon så tänkte vi visa er hur man kan locka håret utan värme. Men den här jäkla lampan är i vägen. Så det kanske blir lite för ljust, men skitsamma. Men ni hör oss ju i alla fall och ser oss kanske. Men ja, vi tänkte i alla fall visa hur man lockar håret utan värme. Och det man börjar med är att blöta håret. Vi har blött håret. Sådär. Sådär. Vi har blött håret nu typ lite grann. Eller det är blött. Ni ska alltså börja med ett. Och blöta håret. Oj. Sen efter är att kamma igen. Inte kamma igenom. Jo, kamma igenom. Ja, och ni ska ta en... Vänta, vi kan visa. Först ska vi ta bort den. Igga vad vi säger. Först. Mm. Han använder den här först. Mm. Var den där? Ja, jag vet. Men då använder du den här. Ja, men det står innan. Ja. Vi ska använda en borste. Först. Så ja, vi börjar med att borsta igenom håret först. Med en borste. Ja. Så. Ja, det får jag igenom håret. Så, här får du borsten. Sen så tar man en kam efter borsten. Så att det ska vara så där, om man säger. Om man ska ha så blött hår, det här fungerar jag bra på er. Det är kanske lite orättvist så att jag står upp och du sitter ner liksom. Så båda på något typ kanske står upp. Ja, vi sätter då. Eller, ja. Så där. Vi kan sätta oss på golvet annars. Ja, vi sätter oss på golvet. Så det kanske är lite bättre. Klockan är typ skitmycket. Klockan är typ kanske 11:30. Jag vet inte. Men vi kommer ju sova med det här över natten också. Jag tar de här tre snoddarna. Ja. Och så får du de här tre snoddarna. Men då blir det bättre just här. Kan vi ta här istället? Okej. Sådär. Sådär, nu måste vi alltså börja. Japp. Så. Okej, nu måste vi alltså börja. Och det vi börjar med är att vi säger att man kan ta en sån här. Sektion. Man tar en sån här, alltså typ en... Du separerar dem. Ett hår, en hårsak, eller vad man säger. Alltså Lissi, kan du vänta, eller? Du är asnabb! Du får väl hänga med i kameran? Vi tar en sån här. Mm. En del av håret typ, inte hela utan låt det vara kvar. Men här en sektion eller vad man säger tar vi. Sen delar vi den här på mitten. Så att det är liksom jämnt hår så här ungefär. Så delar vi den på mitten. Sen kommer vi till den svåra delen. Det här är ganska svårt och det har inte jag lärt mig eller typ. Den här som är närmast. Hårbotten typ här. Den som är närmast där. Den tar vi och flyttar över där. Så. Sen den här. Så den över. Vänta. Den över den här. Och sen ska den här. Hämta mer hår. Den här hämtar mer hår. Så vi tar en bit av håret här. Och drar. Från andra sidan. Så vi håller på liksom och hämtar, tar bara över och hämtar mer hår hela tiden. Tills det liksom inte finns något hår kvar. Skallen. Men ja, vi fortsätter. Så där är vi snart klara med första. Och så här ser det då ut. Och så tar jag en tofs, en typ vanlig gummisnodd. Och ja, tapp på, eller typ knyter. Hårt, för det ska ju liksom sitta hela natten också, så ja. Om vi tar en löst tofs.
Sådär. Så här ska det typ se ut. Ja, igga bara det här. Det är bara lite. Jag fattar inte. Ja. Ja, sen kör man på nästa. Sen så ska vi då köra på nästa. Så vi har samma sak på nästa. Sådär. Ja. Förresten, imorgon så kanske vi kan ha en livestream. Hoppas det blir lockigt nu då. Ja, men vi är inte klara än. Vi är inte klara än. Så här ska det typ då se ut. De här är ganska lösa. Det är ganska löst, men det ska vara så. Typ, alltså, man ska liksom spänna åt och nöja en bulle längst upp där. Så nu, alltså... Så här typ ska det se ut. Nu vänder vi oss om. Lite, ja. Så behöver man en snodd till. En snodd. Jag tror man ser. Ja, så tar man de här. Tar man båda två. Och så virar man. Va? Så. Alltså virar man. Som ett kors bak. Och så virar man så här. Till en bulle. Jag tror det. Så. Man kan bara egentligen bara se hur man bugglar. Och sen tar man snoten. Jag mår lite fel. Jag tror det är så här. Eller hur? Ja, jag tar bara och jag till en bulle här uppe. Ja, men så här som mig ska man göra. Man ska spänna till en bulle bak. Så där. Nu har jag en bulle där bak. Så, som är typ flät. Ja. Eller vad man säger, typ som när man duschar håret, så brukar man ju sätta upp en bulle. Ja, och så, men ska man typ ha. Så här ska vi sova i natt. Så ni får väl hänga med oss sen när vi vaknar imorgon. Hejdå! Hejdå så länge! Hej allihopa, vi har då sovit med det här nu och vi ska ta ut de här flätorna, eller vad man säger. Ja, vi har sovit med det här. Nu är det lördag. Och vi ska till stallet typ. Vi släpper ut va? Jag tror inte det händer då. Kanske. Okej. Det blev avslockigt. Kolla. Så här blev det för mig. Och så här blev det jättelockigt. Det var i alla fall jättefint. Ja, jag tycker det blev jättefint. Och det här är bättre liksom att en natt locka på den med plattång. För att det sliter ju. Eller ja, det sliter ju. På håret. Men det här får man väldigt mycket volym av och så här. Det här var mycket bättre. Det är jättefint. Kolla vad mycket fina lock. Jag fick. Ja, men... Det här var den här videon. Hoppas ni är nöjda med den här videon. Det kanske kommer fler så här videos. Ja. Hej då. Nu ska vi snart hoppa till stallet. Hej då! Hej då! Okej. Och sen så... Vi tar... Very good.